Då ska vi se vad differensen är mellan de här båda. Jag börjar med att titta på den här parentesen. X adderat med 2 upphöjt till 2 är lika med X upphöjt till 2 plus 2 gånger X gånger 2. 4X plus 2 upphöjt till 2 som är 4. Så det där är alltså det där. Och x upphöjt till 2, ja det är x upphöjt till 2. Så om jag ska titta på differensen mellan de här två. Så tar jag då x i kvadrat plus 4x plus 4 och så drar jag bort det här minus x i kvadrat. Och då kommer de här två termerna att försvinna. Och kvar får jag då 4x adderat med 4. Och 4X adderat med 4, det blir svarsalternativ D.